Angela Merkel har idag berättat att de i Tyskland ska satsa 98 miljarder på ungdomar och teknik. 98 miljarder, det motsvarar 12 miljarder i svensk perspektiv. Stefan Löfven och andra politiker, det här är en utmaning till oss och Sverige. Är ni beredda att avsätta 12 miljarder kronor för att ungdomar i Sverige ska få mer undervisningstid i inte minst de tekniska ämnena? Vi utmanar er.